Hej och välkomna till Fornells RC. Nils tyckte att unboxen av ramperna var så roligt. Och sen så såg han den här som stod i matrummet. Så då gör vi helt enkelt att du får unboxa lite och packa upp den här faktiskt. Ja, jag får unboxa igen. Ja! Men nu fick jag ingen kniv. Nej, det behövs ingen kniv. Den är ju öppnad redan. Ja. Jag tror du kan lägga ner hela förpackningen istället på bordet. Andra hållet. Och det här är ju alltså Lucy Promoto crossmotorcykeln. Hoppsan, det är lugnt. Instruktionsböcker och grejer. Det kommer komma en vanlig unbox också, men vi kör en liten Nils-unbox här idag också. För han var lite spänd på hur det ser ut här. Vad har vi där för något, tror du? Kontrollen. Precis. Eller kallar du inte den radion? Ja, radion eller kontrollen. Det går bra med vilket som faktiskt. Ja, också det första. Först. Och sen kommer vi till motorcykeln. Ska jag ta bort kartongen? Ja. Det var något där vi. Det var ett ställ där tror jag också. Som man ska ställa den på innan man kör iväg. En gubbe på. Och det är du. Är det pappa som är på motorcykeln? Ja. Jag tänkte att det var Nils. Ja, det är jag. Men du, vad cool den var. Vad är det? Det är så att man, om man svänger och så att man kan fortsätta köra så man inte kör omkull hela tiden. Det är som stödhjul. Minns du när du hade stödhjul på cykeln, gubben? Det är ungefär samma sak. Det ser ut som en vanlig cykel. Ja, motorcykel. Den är väldigt cool. Får vi testa imorgon? Jag ska bara lägga ner. Ja. Det var jättekul. Ja. Coolt. Men vad säger vi till tittarna? Vad säger du nu? Jag brukar säga tack för idag. Ja, ha det gött. Tack för idag. Ha det gött. Trevlig helg. Ja, trevlig helg.